14,60 eller 14,45. 2,5 liter parfym ska hällas på flaskor som rymmer 50 milliliter. Så vi har 2,5 först. Liter. Och hällas i 50 milliliter. Så om vi omvandlar den, antingen vi omvandlar den här i liter, då har vi decimaler. Om vi omvandlar den här till milliliter så har vi ingen decimaler. Så jag skulle omvandla den istället till milliliter. Och milliliter betyder att vi har 1000 mindre. Så vi måste multiplicera. Vi går till mindre enheter. Så vi multiplicerar när vi går till mindre enheter. Till 1000, så det här är 2500 milliliter. Så om vi ska hällas ut, hällas, vad säger det? Hällas på flaskorna då, milliliter, dividerar med 50 milliliter, så får vi en där och en, inte en, 225, dividerar med 5 är 5, så vi får 50, inte ml. Vi får 50 milliliter, flaskor, inte milliliter, flaskor behöver vi. Så man behöver 50 flaskor om man har 2,5 liter och 50 milliliter är det. Som är små, som parfymer, brukar ha.